Hej, mitt namn är Hilma. Jag är 18 år och jag är levertransplanterad 3 gånger. Första gången jag transplanterades, då var jag 3 veckor. Och senaste var 2015 då jag var 10. Så jag minns ju både tiden före och tiden efter. Tiden före eller precis då innan så vet jag att jag var ju väldigt trött och liksom i skolan påverkades lite grann och så. Och sen kommer jag kommer ihåg precis dagen då jag skulle opereras eller när jag åkte. Då kom jag hem från skolan en dag och det konstiga var bara att det stod en taxi utanför huset och att mamma då var det som liksom stod och liksom de väntade på att jag skulle komma hem. Och jag var så här, okej, vad är det som händer? Och jag förstod rätt snabbt att det var liksom, okej, vi måste åka upp till Göteborg nu direkt för att det är en lever som har kommit. Att avbryta skolan var väl helt okej. Alltså jag tänkte inte på det där och då, för att det hände så snabbt och då det blev operation nästan samma liksom dag, så att, eller samma kväll, natt, så att då liksom hann jag ju inte riktigt och tänka liksom. Jag har ju varit frånvarande från skolan i typ, jag tror det blev nästan 3 månader, tror jag. 3-4 månader. Alltså jag fick ju mycket hjälp från mina lärare och de kom hem hit och var liksom snälla och kom hem och pluggade här hemma med mig när jag inte kunde vara i skolan. Jag vet att när jag då kom tillbaka så, alltså jag pratade inför hela klassen. Sen förstår jag att det kanske inte alla som vill och inte är bekväma med det. Vilket jag inte heller var, men jag gjorde så. Det var liksom den lösningen jag fick till. Men alltså först och främst skulle jag väl ändå säga prata med läraren. För det är väl det som är det viktigaste, tänker jag, att de vet. Sen kan ju läraren, kanske man kan kompromissa där, att hon eller han kanske kan hjälpa en.